Sitter i bakrummet, backstage med maskinen. Det lät konstigt när du sa bakrum. Ja, faktiskt, men det här är ett litet konstigt bakrum. Nej, jag har aldrig hört det ordet. Nej, jag kom på det. Om det används i nästa låt så är ni stämda. Någon gång när jag typ höll på att tjafsa med pappa, jag kommer inte riktigt ihåg hur det var. Så sa han, men tänk om du har en bror som inte du vet om. Och då jag hörde att han inte bullshittade liksom. Och jag bara, men fan det där, alltså jag hör ju när du inte ljuger och du ljuger inte nu. Vem är han? Och han bara, okej, du har en bror som inte vet om. Men sen bara softade han på det för att han har inte berättat det överhuvudtaget. Men så ringde jag honom i natt faktiskt när jag var, jag vet inte, jag hade fått hans nummer skickat till mig av min syster. Och då fick jag reda på namn, efternamn, allting. Och du vet, kolla upp honom på Facebook. Och det visade sig att du vet han har spelat i punkband och han sa 50 år, keps, glasögon, snubbe liksom. Bor i Sverige. Så det, han skulle vara jävligt sjukt att kroka upp med. Kommer du att träffa honom, tror du? Hur känns det? Kanske? Fan, jag vet. Alltså, jag är fortfarande övertaget för att han vet min farsa har satt upp rätt många franchise-familjer så. Så att hans mossa har säkert inte berättat det. Så det sjuka är att han är... Han har samma namn som min pappa. Det är det som är så jävla, konstigt. Ja, det är en lång historia. Men jag ska berätta den någon gång. Men det är jävligt sjukt. Det skulle vara jävligt skoj att hucka upp med honom. Kan jag lära dig vad som helst? Ja, men fan, han kanske är så jävla skön. Förmodligen kanske han är det. Han håller ju också på med musik, så det kanske blir något samarbete. Nej, men inte att punkrätta så mycket. Alltså, du, det var så sjukt. Men bilden när du slår den, var det sådär, det där är jag, alltså liknande? Alltså grejen är att det är bara en trummis som, han spelar i ett punkband och det är från någon spelning där det är typ 3 pers i publiken, håller upp händerna och han är trummis med någon sån dubbelstamp grej. Ganska skicklig trummis liksom, men inte så jävla mycket publik liksom, de håller på i typ 30 år eller någonting. Vi får se. Shit, det känns som, jag vet inte. Kan vi sluta hela kvällen här? Det var det bästa intervjusvaret i livet.